Min förebild tomtenissen, mamma, vad gulligt sagt av dig. Jag har svårt att tänka på tomtar nu när det är sommar och sol ute, men jag uppskattar ditt stöd, alltså det är fett gulligt. Okej, 30 sekunder. Jag tror det bästa vi kan göra är att flyga runt så här. Alltså ifall vi flyger runt så här. Jag måste titta härifrån. Jag tror det bästa. 3200 pers, mina vänner, jag är taggad alltså. Jag hoppas vi är på rätt ställe. Vi flyger bara runt så här med jetpack. Det måste vara bästa. Alla andra verkar också göra det. Vissa står där borta på plattformen. 13 sekunder. Vad kommer hända? Alltså kommer roboten börja röra på sig? Alltså vi har väntat på det så länge. Nu jäklar, mina vänner. Nu jäklar. 5 sekunder. 4, 3, 2, 1, 0. Nu börjar stormen börja röra på sig. Stormen börjar röra på sig. Och det är musik. Oh my god. Och där kommer han! Ay shit! Oh, vad stor han är! Va? Kolla på han! Han är skitstor, han... Ah, vad äcklig han ser ut! Skojar ni eller? Kolla på honom, what? Aldrig gillar... Ah, han har ett öga, vad äcklig han är! Åh, jag hejar inte på monstret, jag hejar på Team Robot! Wow! Det där förstörde inte så mycket, det såg ju mest coolt ut, men det var inte så mycket som förstördes. Lite träd. Wow, jag hejar inte på Team Monstret längre, jag hejar på Team Robot. Snälla robot, rädda oss alltså. Snälla, rädda oss! Nej, piratskeppet! Nej, det var inte piratskeppet, det var ovanför piratskeppet. Okej, okay, piratskeppet är kvar. Åh, kolla, roboten börjar komma upp! Åh, jäklar! Alltså, det är coolast i Fortnite ju! Skojar du? Kolla, där kom han! Jäklar! Alltså vad händer? Oh, Team Robot, alla är på en kommentar på Team Monster, eller hur? Det är Team Robot som gäller nu alltså. Han går nu. Nej, han öppnar luckan! Nej, vad händer då? Han bankar på luckan, vad händer då? Kolla roboten! Oh my god, nej, men va? Åh, han sprängde, wow! Alltså tänk att det här spelet är gratis, man nämner. Alltså Fortnite Epic Games förtjänar så jäkla mycket cred för det de gör. Det finns inga spel som gör sånt här helt gratis. Shit. Nu börjar han ju kubba mot honom. Nu kubbar han emot honom. Alla är på Team Robot nu alltså. Han har Polar Peak på sig. Den försvann. Den sprängdes bort. Nu är alla i chatten på Team Robot. Det är jäkla bra. Vad äcklig han ser ut. Knas. Jag skojar bara. Jag är på Team Monster nu. Heja monstret. Han vinner. Roboten fick ju däng, alltså han fick ju storstryk. Åh, shit, han springer! Va? Skojar du med mig eller va? Nej, kubba, de är på andra sidan kartan, jag är här. Nej, de stack till vattnet, de är i vattnet. Är de vattnet eller är de snobby? Det där var vattnet, eller hur? Visst var det vatten läte? De är i vattnet, kan roboten simma eller? Han känns ju lite otyp... Han vann! Han dödade han! Nej, det kan inte vara vän alltså. Aldrig i livet att det är klart. Han dödade då. Kolla vilken däng han har fått på som är helt skadad. Det kan inte vara klart. Nej, jag sa ju det. Åh, shit! Alltså, vad är det? Vad? Nej, roboten dog. Åh, shit, han tog hans arm. Alltså, vad är det här? Det här är sjukt. Alltså, kolla hur stor han är. Ew, får man höra den? Ska vi kolla bort eller ska vi... Åh, kolla, där försvann hans arm alltså. Nej, roboten, den håller på att dö. Nej, polan. Vad stor han är alltså. Nej, Knas, han dog. Han dödade mig, han plattade till. Han dog alltså. Men nej, monstret vann. Kolla, visst är han... Nej, han lever, eller? Ja, det såg ut som han dog. Han öppnar... Åh, vad gör han? Är det Kevin Kuhn eller? Oh shit! Han öppnar luckan. Wow, skoja! Oh shit! Jag trodde han var död, alltså. Jag trodde han... Jäklar vad, det där är ju fusk! Han aktiverade fuskåret och tryckte trekant, fikat upp ner. Vad gör han? Han tar singularity-gubben, ni vet, han tar upp... Åh, det är ett rymdskepp, eller? Vad är det där? Det är ett svärd! Wow, det var inte alls... Oh shit! Det är ett svärd, va? Han tog det från marken! Oh. Alltså, va? Ja, oh. Ge mig den i ögat.
i huvudet. Fett han... fuskigt, han tog, såg ni? Han dödade honom. Han flossar! Va? Nej! Nej, cringe! Man, nej, mannen, nej! Flossar han eller? Åh, oh, nej! Ta tillbaks allt bra jag sagt om Fortnite. Nej, han kan inte flossa och sen göra en Optimus Prime move och dra. Nej, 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 dude, vad skojar du? Flossade han precis? Han flossade, eller hur? Jäklar vad lame alltså. Jäklar, de hade fetaste fighten genom tiderna i ett tv-spel. Och så flossar han innan han åker till en annan dimension. Satan vad töntigt. Vems idé var det? Och Salty Springs försvann. Vem, va? Jag är besviken. Salty Springs, vad hade Salty gjort för fel? Va? Skojar du eller? Han flossar och drar. Men, nej. Det där kan inte stämma. Det där kan inte stämma. Nej. Det där kan inte stämma alltså. Det där kan inte stämma. Jag är besviken alltså. Det där var taskigt. Han droppar flossen på oss innan han dippar in i en annan galax. Så droppar han en floss. Bara för att flexa på. Alltså, åh nej. Nej, varför? Oh, rest in peace. Men varför tog de bort Salty för? Alltså vem här i Fortnite har klagat på Salty Springs? Kom ni ihåg vad jag sa? Jag bara, jag vill att de tar bort snön. De gjorde ingenting med snön. De slog lite i loot lake, tog bort något träd. Och sen så förstörde de Salty. Ja. Det här var det sämsta. Det var ascoolt. Alltså missförstå mig inte. Det var ascoolt tills man insåg att han stod och flossade. Att roboten står och flossar. Det var ascoolt tills man insåg att de har gjort någonting bra det på kartan. Det är ju helt hurt. De har tagit bort ett hus. Men tack för alla ni som tittade. Det där var sjukt coolt. Jag tyckte i alla fall. Så ses vi i nästa video. Så hej då.